Jag gillar hur du gör din grej, det du gör för mig. Jag finns här när du behöver mig. Så länge vi har varann är det vi mot dem. Du och jag, vem av dem kan säga något? Att jag är lojal. Ingen står i vilka nära. Vissa människor vill ha.